Ja, här är min Super Mario-gubbe i Minecraft. Och sen så har jag byggt Mega Man där borta. Tänkte gå upp för lite för den. Ja, så där ser den ut. Där är Super Mario. Det har tagit några timmar att bygga. Alltså den där för den är så stor. Men den här tog bara kanske 10 minuter att bygga. Ja, så det var allt för den här gången. Hej.